terrorkopplingar och grov antisemitism är och har i åratal varit ett stort problem inom FNs hjälporganisation för Palestinaflyktingar. Men det är långt ifrån det enda problemet. Kloka röster har ifrågasatt organisationen långt innan det senaste kriget eftersom den håller fast palestinierna i ett slags evigt flyktingskap i en världsbild där det är viktigare att kämpa emot Israel än för att palestinierna ska få en dräglig livssituation. Och jag vill gärna att du stannar en stund oavsett var du själv står i Israel-Palestina-frågan. För det går att ha all sympati med de civila, de barn som just nu lider och dör i Gaza och ändå tycka att FN-organisationen undrar är ett korrupt hinder för fred och långsiktiga förbättringar för palestinierna. Vi ska titta närmare just på det terrorkopplade undra på varför ursäkterna om ett fåtal rötägg inte stämmer. Och vi ska också titta på varför storskaliga biståndsprojekt över lång tid ofta är en dålig idé. Resultatet blir, precis som det har blivit i Palestina och i många andra länder, att korrupta och inkompetenta politiker fokuserar mer på mjölka biståndspengar och på att hålla kvar sin offerstatus än på att bygga upp ett fungerande samhälle som någonsin kan ta sig ur biståndsberoendet. Och vi som ska titta, ja det är ni där hemma förstås och så jag, Jesper Sandström som pratar politik en gång i veckan här på Timbros Youtube. Ni får förstås gärna gilla, dela och prenumerera och sen säga vad ni tycker i kommentarsfältet. Nu kör vi! En gång för länge sen, 2010, när jag var ung och oförstörd och precis hade börjat plugga sociologi, så fick jag ilskna frågor av en klasskamrat om hur jag kunde försvara Israel och deras blockad av Gaza och till och med kritisera biståndet till UNDRA som ju är en humanitär organisation. Redan då, året innan, så hade det varit stor kontrovers eftersom det ryktades om att UNRWA skulle börja undervisa om förintelsen i sina skolor. Det var alltså inget man gjorde alls så sent som 2009 och blotta tanken på att göra det ledde till stor upprördhet framförallt i Gaza. Den så kallade Folkkommittén för palestinska flyktingar kallade i ett öppet brev Förintelsen för citat “en lögn påhittad av sionisterna” och krävde att den omedelbart skulle strykas ur läroplanen. För att lugna de upprörda stämningarna så gick Unras högsta chef, dåvarande generalkommissarien Karen Abuzaid, ut och sa så här citat. Jag kan tillbakavisa anklagelserna om att läroplanen för FNs skolor skulle innehålla någonting om förintelsen. Vem som helst kan titta på skolböckerna. Det uttalandet ledde förstås till mer upprördhet så Undra gick ut några dagar senare och sa att de citat motsätter sig förnekelse av Förintelsen som historisk händelse. Men samma dag bekräftade en annan företrädare för organisationen att det inte fanns några planer på att börja undervisa om Förintelsen. Det är en rätt kuslig reaktion från en ledande FN-tjänsteman och en obehaglig hållning från organisationen hon ledde. Det var inte så att de sa att ja, självklart måste även palestinier undervisa som Förintelsen utan först kallade de det för en anklagelse att påstå att sån undervisning överhuvudtaget skulle äga rum och när de sen fick kritik för det då hasade de sig fram till ett krystat Förintelse, förnekelse är inte okej okay, men de ville fortfarande inte undervisa om ett av historiens värsta folkmord. Och det här kom ovanpå en massa andra tidigare exempel på att deras läromedel hade innehållit antijudisk och antiisraelisk propaganda. Det är precis det klimatet som ledde fram till Hamas massaker den 7 oktober förra året. Det är i breda folklager i Palestina helt accepterat att hata judar och avfärda förintelsen som sionistpropaganda. Det är den sorgliga förklaringen till att Hamas kunde vinna ett demokratiskt val i Gaza. Och därför är anklagelserna om att tolv UNRWA-anställda var direkt inblandade i terrorattacken mot Israel inte särskilt förvånande. Men det stämmer heller inte som både FN-företrädare och andra pro-palestinska röster har försökt ge sken av sedan de här anklagelserna kom, att det bara skulle röra sig om 12 rötägg i en organisation med tusentals anställda. Tvärtom så var det känt sedan tidigare att det har förekommit vilda oemotsagda hyllningar av Hamas terrorråd i ett internt forum för undras lärare och redan 2017 så framkom det att anställda inom organisationen spridde hyllningar av Hitler, av terrorråd mot civila och annat våldsamt judehat i sina sociala medier. Nu har det dessutom kommit underrättelserapporter som tyder på att tusentals anställda inom UNRWA är aktiva medlemmar i Hamas eller Islamiska Jihad och att uppemot en fjärdedel av UNRWAs manliga medarbetare har kopplingar till Hamas. Det är alltså inte rimligt att västländer fortsätter att pumpa in skattepengar i organisationen. Men det är inte bara terrorkopplingarna som gör det orimligt. Man kan ju fråga sig varför palestinierna trots mångmiljardbelopp i stöd genom åren, 36 miljarder kronor bara från Sverige, inte har fått det bättre utan fortsätter att leva i misär. Journalisten och Palestinakännaren Bengt G Nilsson skrev om saken i Timbros nätmagasin redan för ett år sedan innan den här senaste kontroversen. Jag länkar artikeln i videons beskrivning. Han skrev att Sverige borde sluta med finansieringen eftersom den har en rent destruktiv inverkan på palestiniernas livssituation. En viktig anledning till det är hur FN har valt att definiera vem som är palestinsk. Flykting. Man räknar inte bara de ungefär 700 000 som direkt drabbades i konflikten med Israel 1948 utan även deras efterlevande. Den gruppen har du växt till nästan 6 miljoner människor vara bara en pytteliten minoritet, några hundratusen, någonsin har satt sin fot i de områden de klassas som flyktingar från. Och De omgivande arabländerna som hade som mål att utplacera Israel i konflikten där flyktingproblemen först uppstod. De har i alla år varit helt ointresserade av att lösa problemet, helt ointresserade av att hjälpa palestinier till integration. De har bara velat använda palestinierna som brickor i sin kamp mot Israel. Och exakt det här varnade Jordanchefen för det då ganska nybildade undra britten Alexander Galloway för redan 1952 när han sa att det är helt tydligt att arabländerna inte vill lösa problemet med de arabiska flyktingarna. De vill att det förblir ett öppet sår som ett hån mot FN och ett vapen mot Israel. Arabledarna ger fan i om flyktingarna lever eller dör. Och så ser det verkligen ut att ha varit. I omgivande arabländer så har palestinierna förvägrats skydd och politiska rättigheter, ja i Libanon exempelvis till och med utbildning. På FNs egen topp 20-lista över biståndsgivare till UNRWA finns bara tre arabländer, oljeländerna Saudiarabien, Kuwait och Qatar. Men tillsammans lyckas de bara skrapa ihop drygt 80 av vad lilla Sverige ensamt ger. Och det är klart att man kan ifrågasätta om det är rätt tidpunkt att kapa finansieringen till UNRWA just här och just nu. Vissa menar att de har en unik kapacitet att ge bistånd till svårt lidande palestinier men andra ifrågasätter det och menar att andra hjälporganisationer snabbt skulle kunna vara på plats precis som de ofta är i andra konflikthärdar ute i världen. Det är ju kanske viktigt att påminna om, apropå det att Sveriges tidigare ganska generösa stöd till just UNRWA ska pausas, att det handlar ju inte om pengar som helt fryser inne utan de pengarna ska istället gå till andra hjälporganisationer i området. Tydligt är i alla fall att det nuvarande systemet inte alls fungerar, kanske allra minst för de mest utsatta palestinierna. Medan de får leva i evigt flyktingskap och hållas hjälpligt under armarna av internationell nödhjälp så lever deras politiska ledarskikt i lyx. På Västbanken styr Fatah som Socialdemokraterna har kallat systerparti och fortfarande samarbetar med under den korrupte diktatorn Mahmud Abbas. Och i Gaza styr Hamas som är betydligt mer intresserade av att döda så många judar som möjligt än de är av att skapa ett drägligt liv för Gazas befolkning. De lägger pengarna på raketer och tunnelbyggen medan FN får stå för mat och utbildning och Hamas ledare lever lyxliv i Qatar med mångmiljardförmögenheter. Visst finns det mycket att kritisera Israel för också. Även från deras sida så har det begåtts och fortsätter begås övergrepp som i alla krig och konflikter och även i Israel finns det extremister som inte respekterar palestiniernas människovärde. Men man måste ändå påminna sig om att israelerna under hela sin existens har slagits för sin överlevnad mot grannländer som har haft det uttalade målet att förinta dem. Och mörda varenda jude. Den stora mängden palestinska flyktingar uppkom som sagt i det första arabisk-israeliska kriget när Israel slog tillbaka hårt och skoningslöst mot de arabländer som anföll. Men det var aldrig tänkt från arabländernas sida att kriget skulle sluta just så. Några månader innan de anföll Israel så beskrev Arabförbundets första generalsekreterare Abdulrahman Hassan Assam situationen så här. Det kommer att bli ett utrotningskrig, en väldig massaker som kommer att bli omtalad likt mongolernas massakerer och korstågen. Och Det kommer aldrig bli något slut på konflikten förrän det här våldsamma judehatet försvinner. Det kommer aldrig bli så att miljontals palestinier som aldrig har satt sin fot i Israel och dessutom då skolats i antisemitism under sin av FN konstruerade flyktingtillvaro plötsligt får flytta till Israel. Även de andra arabländerna behöver ta emot flyktingar och erbjuda dem integration på riktigt istället för att bara använda dem som brickor och kanonmat i en tröstlös kamp mot Israel. Historieskrivningen och debatten som har följt i stora delar av västvärlden där Israel får bära nästan all skuld, den är helt enkelt inte rimlig. Många är snabba att ropa om folkmord och övergrepp när Israel slår tillbaka. Typ det dryga tusentals svenska artister som fördömde Israel utan att säga ett knyst om terrordådet som inledde den nuvarande konflikten. Samtidigt så har ledande politiker typ Urban Alin, Veronica Palm och Peter Hultqvist till och med i vänliga ordalag krävt dialog med Israels fiender trots att de har folkmordet som uttalat mål. Det går inte. Organisationer som Hamas går inte att föra någon dialog med. De går bara att bekämpa precis som nazisterna bekämpades. Och deras idéer måste också bekämpas på samma sätt som nazisternas. Be mötas med raseri och avsky i motsats till det förskrämda medjamsande som både FN och svenska politiker har bjudit på genom åren. Då kanske palestinierna kan lämna det eviga flyktingskapet, slippa styras av despoter och mördare och börja bygga drägliga samhällen. Hundratals biståndsmiljarder har inte hjälpt dem hittills och ingen kan förklara hur mer av samma stöd skulle få ett annat resultat eller hur rätten att återvända för miljoner människor som har fötts på en annan plats någonsin skulle fungera i praktiken. Jag hoppas att lidande gasabor får akut hjälp för att lindra eländet. Jag hoppas att den kapade finansieringen till undra faktiskt leder till att organisationen upphör och jag hoppas när kriget är över att omvärlden kan bidra till en långsiktig lösning som både ger palestinierna bästa möjliga tillvaro och ovillkorligt tryggar Israels säkerhet. Det var det för idag. Ni får gärna säga vad ni tycker i kommentarsfältet. Jag heter som sagt Jesper Sandström och jag hoppas att vi ses nästa vecka igen. Kom ihåg att trycka på den lilla knappen här nere för att prenumerera om ni inte redan gör det. Tack för den här gången.